Det är den tredje söndagen i advent. En söndag som i vårt kyrkoår lyfter fram Herrens vägröjare, Johannes Döparen, och har rubriken Bana väg för Herren. Och evangelieläsningen idag på tredje söndagen i advent är ett avsnitt från Matteusevangeliet. Men idag är det ju också den 13 december och alltså den heliga jungfrun och martyren Lucias minnesdag. Så välkommen att ta del av denna andakt om ljus och hopp i världens vintermörker. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom: Är du den som ska komma eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem:
gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Att blinda ser och lama går. Spetel ska bli rena och döva hör. Döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Saliga den som inte kommer på fall för min skull. När de hade gått började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Nej, vad gick ni då ut för att se? En man i fina kläder? Men de som bär fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni då ut för att se? En profet? Ja, och jag säger er, en som är mer än profet. Det är om honom det står skrivet. Se, jag sänder min budbärare före dig. Han ska bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. Oh,
Det är kanske inte så konstigt att firandet av Lucia av Syrakusa har fått ett sådant genomslag och att Luciadagen har blivit en så älskad högtid här uppe i kalla Norden. Ljusbärarinnan Lucias dag infaller ju när vintermörkret är som allra mörkast. Ja, en kan ju förstås fundera på om det här med att hålla ett stearinljus i handen och sjunga sånger om ljus och frid, om det förändrar särskilt mycket. På det hela taget är det väl lika mörkt ändå. Och förutom då själva decembermörkret här i Norden så ser det ju inte särskilt ljust ut i världen någonstans just nu. Nej, det är klart att några stearinljus och lite sång i sig inte förändrar särskilt mycket. Det förändrar inte saken mycket mer än vad det där att en tonårstjej i Syrakusa på Sicilien, att hon vägrade att acceptera att hon var bestämd till att ingå i ett tvångsäktenskap. Lucias vägran där och då, ja, det gjorde väl på kort sikt varken från eller till för att könsmaktsordningen skulle rubbas i samhället något nämnvärt, förutom att det fick andra att ta efter. Ja, kanske inte just där och då på studs, men med tiden. Så blev hon del av en rörelse. Del av en väckelse. Vi hörde ju här tidigare i dagens evangelieläsning om den tidigare så kraftfulla predikanten Johannes Döparen. Men nu satt han i fängelse. Nu satt han där inlåst i fängelsehålan och han hade börjat att misströsta. Vad hade han egentligen bidragit med? Han hade en gång varit en stor predikant, men vad hade det blivit av det hela? När han nu läste sitt liv så såg han bara en massa tomma ord. Nej, förresten. Han hade rent av tappat sitt ord och sin papperslapp. Men Jesus svar, Jesu evangelium, Jesu sköna budskap till Johannes som nu misströstade i fängelsehålan, det var att det Johannes hade gjort hade varit av oerhört stor vikt. Och det Johannes hade predikat, det hade inte bara varit tomma ord. Man kunde redan se träden digna av frukt, dignande fruktträd växa upp ur den mark som Johannes hade plöjt upp, harvat och berett. Blinda ser och lama går, spetälska blir rena och döva hör, döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Hade Johannes åstadkommit allt detta? Hade Johannes fått blinda att se och lama att gå? Hade Johannes uppväckt någon från de döda? Nej. Men han hade banat vägen. Han hade berett marken för den växt och frukt och skörd som Gud skulle välsigna denna mark med i och genom Messias, Jesus Kristus. Det Johannes hade gjort var viktigt och värdefullt. Mer viktigt och värdefullt än han själv kunde föreställa sig. Och Jesus prisar honom för det han hade gjort. Hur är det med dig och med mig då? Jag får ta mina erfarenheter av att vara människa och ställa dem i himmelrikets tjänst. Och du får ta dina erfarenheter av att vara människa och ställa dem i himmelrikets tjänst. Det vill säga i tjänst för rättfärdigheten och friden, freden och glädjen. Och på så vis vara med och bana väg för Herren här i vår egen tid. Så sträck på dig. Du kan, som det heter i en av dagens föreslagna bibeltexter, du kan få betrakta dig som en förvaltare av Guds hemligheter. Och det på ett sätt som bara du kan vara det, eftersom
ingen annan har exakt samma uppsättning av egenskaper som du har. Ja, sträck på dig. Du kan få betrakta dig som en Kristi tjänare och som en förvaltare av Guds hemligheter. Och det på ett sätt som bara du kan vara det på. Eftersom ingen annan har exakt samma uppsättning av erfarenheter som du har. Och tillsammans med andra så blir del av en rörelse av ljus, liv och hopp. Vi ber. Jesus, våra hjärtans ljus, så länge vår färd varar vill vi hålla fast vid dig och aldrig släppa dig. Och när vi känner oss svaga visar du oss krafter i vårt inre som vi aldrig vetat om. Hur skulle vi kunna säga nej till den inre glädje som kommer från dig? Amen. Thank you.
ber så som Jesus lärde sina lärjungar att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Välsignelse från den som kommer till vår längtan. Konungen av hoppet. Bäraren av Guds kärleks ljus. Amen.